Fyra misstänkta överfallsvåldtäkter på mindre än 2 månader, och i mellandagarna så anhölls en 22-åring misstänkt för att ha sprängt en polisbil. Och med 2016 års nyårsfirande i minnet, då raketer sköts mot människor på Möllevångstorget, vänder vi oss nu till Eva-Gun Westford som är presstalesperson på polisen i södra Skåne. God morgon och gott nytt år till att börja med, men sen undrar vi såklart, hur har natten varit hos er? Ja, tack så mycket och gott nytt år tillbaka naturligtvis. Vi har haft en förhållandevis lugn natt om vi talar specifikt om Malmö. Naturligtvis stökigt under kvällen av och till, och på Möllevångstorget hade vi ju speciell bevakning efter händelserna i fjol. Och man kan ju säga att det är väldigt stökigt just när det närmar sig midnatt. Men vi hade en stor polisresurs på plats med aktiva poliser för att förebygga skador. Och där kan vi säga att där har vi lyckats. 10-15 personer är omhändertagna för olika former av stök eller fylleri. Och det måste vi säga att över hela Region Skånes, eller region, polisregion Syds yta, så har Malmö varit lugnast. Och vi har haft de stora problemen i Kristianstad. Du, förhållandevis lugnt säger du. Vi har ju tittat på lite bilder här och vi har även pratat med folk som har varit i Malmö. Och den bild de ger är ju inte riktigt att det har varit lugnt. Det har ju sett väldigt stökigt ut. Ja, men det gör det när det börjar närma sig tolvslaget. Det började redan tidigt på kvällen med att man angrep tågstation med smällar och så här. Men när vi då lyfter blicken och tittar på det sammantaget och jämför med hur vi brukar ha det och hur vi har haft det, då tycker vi att det här har varit förhållandevis lugnt. Vi vet ju att det hettar till om man samlas ett par timmar före midnatt, och det gjorde man även igår, och kollegorna hade mycket att göra. Men ändå, sammantaget, så har ju vi varit mycket aktiva, ingripet tidigt och förhindrat. Och det har ju också givit resultat. Vi har inga rapporterade skadade personer eller på det viset. Mm. Jag satte även upp nya övervakningskameror med strålkastare just vid Möllevångstorget. Men du nämnde att det var kanske oroligare då i Kristianstad. Vad hände där? Ja, där har vi haft oroligheter under kvällen, och bland annat så har man i 2 stadsdelar angripit polis som har kommit till platsen. Och då har man angripit polis med nyårssmällare och raketer. Ett tag var det så att polis fick backa undan och vänta på förstärkning, och där kommer vi att upprätta anmälningar om 2 stycken anmälningar om våldsamt upplopp. Och det där hade vi problem med under kvällen, och sen har vi även haft många andra uppringningar från olika andra städer. Vi hade Helsingborg, vi hade Landskrona, bränder och stök på det viset. Man har skjutit mellan hus, man har skjutit in i hissar, man har skjutit in i trappuppgångar. Och vi har haft förhållandevis ganska många uppringare och inte kunnat åka på alla larm som vi har fått. Mm. Men ändå, när vi lyfter blicken och tittar, så är det Kristianstad som sticker ut. Tack snälla Eva-Gun Westford, alltid lika bra att ha dig med så här informativt, och gott nytt år på dig. Mm.